Älskling, andas in genom näsan, ut genom näsan. Mm, som fan. Mm. Är det klart? Nej. Fan. Andas. Mm, satan. Ja, han är inte här då. Pappa. Nu! Ut genom munnen. Synd om barnet. Hur kändes det? Du gjorde inte riktigt en svett huvud. Nej. Det är det som är det. Kommer till Johanna. Mm. Det är ganska vanligt. De som inte gråter här brukar säga att de är lite mindre känsliga. Whoop, whoop. Så far så good. Har vi valt en liten ring här för att kunna bända upp den. Andas in genom näsan, ut genom munnen. Fy vad till barn. Vad säger du? Jag ska säga att den är bra. Andas. Man får lov att gråta nu. Det vet ju. När du vet att? Du vet att du är starkare än någon annan. Yeah. You know, one month ago. Oh. Ah, ja, exakt. You can be proud. Snyggt. Hon vill ha snappen själv. Ja. Har du den säkert? Nej, nej, hon kan gå in på min snapp. Nu spänner du lite. Sen är den kvar. Gud, nu har jag filmat jättelänge. Men jag fortsätter. Gud, det blev jättesnyggt ju. Vi har ut lite lite sen. Snyggt. Okej, dags för en ruck. My favorite piercing. Okay. Andas in genom näsan, ut genom munnen. En ruck gjorde jag ju 1998. Det samma som var sen då. Riktigt snyggt. Nej, 2000. Mm. Och det var då minnan då? Ja, nej, Melissa, hon som är på toa, är född... 98. Ja. Mm. Ja, men jag tänkte på det. Att det var någon av er. Visste du det? Jag har visat... Tatt lek på er ju. Det här är så. Herregud. Vi tar lek på alla. Så snyggt. Kul, alltså. Du klarar detta underbart. Tyckte du denna gjorde runt? Alltså jag vet inte riktigt vad det mest stod. Jag tror aldrig gjorde mer ont. För det här tyckte jag gjorde mest ont i världen. Jaha. Boken. Men jag hade ingen tång eller så. Eller, den som gjorde på mig. Använde ingen tång och satt i en ring från början. Vad sjukt. Får man inte. Snyggt. In genom näsan, ut genom munnen.
Det är bra, Linnea. Det var inte vanligt. Nej. Så att du tar min hand. Ja. Jag får alltid sånt ryck i händerna när jag tar piercing. Men det får alla. Mer eller mindre. Nej. Bra jobbat. Det var kul den kom. Sen är det super detta roligt. Ja. Så. Luna tänkte något vackert. Jag kom upp i näsan på dig. Andas. Jag ska få det att jag fått. Kom upp i näsan på dig. Jättebra. Jättebra. Då har vi andas. Jättebra andningar. Så. Det var jag färdig. Det kommer tåra. Ja, det kommer så. Andas in genom näsan, ut genom munnen. Var det bra? Mm. Ida här fyller år idag. Får man fråga Ida vad du fyller? 18. My god! Vad gör man då? Jo, man åker till mig och piercer sig. Yes! Välkommen till India!